Hallo? Darf ich euch sagen mal? Nein, klar. Ich sag gar nicht, ne? Klar, ich ska ha om Diabolo i nästa video, men det är akkurat nu om 1 minut eller 5 minuter. Jag ser lite här. Efter att ha sett både fisken Skoles som tillhör torskefamiljen och det enorma skit. Jag ska hålla på med Diabolo och så drömmer väl det lite grann för jag får en original Diabolo med kulelager. Nej, orange. Ja, jag ska ha det. Ha det. Like, abonner, ha det!